Det var vid 14-tiden som efterföljandet i de centrala delarna av Malmö inleddes. Enligt uppgift stannade inte föraren på uppmaning vid triangeln och flydde från platsen. Det verkar ha dragit från en patrull vid triangeln, säger Kim Hilt, presstalesperson vid polisen i Region Syd. Föraren ska ha varit en man i 30-årsåldern, enligt uppgift till Kvällsposten satt flera personer i den mörka Volvon som försökte fly från polisen. Färden ska ha gått i hög hastighet och föraren ska ha kört mot rött ljus åtminstone en gång. Enligt vittnesuppgifter ska en av polisbilarna ha kört på fel sida vid faggjakten på den mörka Volvon. Tre personer gripna och lång tid det gick från att efterföljandet drog igång till att föraren greps på Möllevångsvägen när inte känt. Flera patruller fanns på plats på Möllan. Anledningen är att tre personer, de som satt i bilen, skulle omhändertas. Jag vet inte hur stoppet gick till, säger Kim Hilt. Tre personer verkar vara frihetsberövade. Föraren till bilen är misstänkt för drograttfylleri, narkotikabrott och vårdslöshet i trafik. Två passagerare är misstänkta för ringa narkotikabrott.